Ja, hej och välkomna till Placera TV. Det är äntligen fredag. Det har varit en lång vecka, säger jag lite skämtsamt, Fredrik. Känns som man redan haft helg i onsdags. Det är lite bonushelg vi får här. Hur är det med dig? Tack, bra. Du var lite stressad när du kom in här idag, sa du. Det är mycket att göra. Mycket att göra. Ja. Livet i full fart. Livet i full fart. Det är så det ska vara. Du, det blir ju som vanligt mycket fokus på rapporterna. Ja. Vi ska ta en titt på några av de som har rapporterat idag. Lite på de som kommer att rapportera. Men vi börjar som vanligt med lite backtrading. Ja, eller hur? Precis. Ja. Och jag frågade dig om det var någon aktie du vill snacka om som redan har rapporterat. Och då nämnde du Nordic Waterproofing. Aktien var ner på rapporten igår. Och ja. Det tyckte du var lite fel. Den har ju gått bra. Det här är year to date. Ja, men den har gått bra. Och vi gillar den här aktien. Mm. Och det som hände igår var ju att de kom in med en jättestark topline. 20% tillväxt. Men att resultatet var sämre än väntat, cirka 10-15 miljoner sämre. Och då får du den här marginalutvecklingen. Det här är rullande 12 månader. Och det är det som människor blir lite så här, ser lite trist ut. Ja, exakt. Ja. Nordic Waterproofing är ju ett klassiskt förvärvscase. Ja. Där de är en av två leverantörer av takpapp i Norden i princip. Och det är en kassako. Och sen tar de de pengarna och så köper de bolag hela tiden. Okay. Så de har köpt, det är ganska mycket, stor del är förvärvad tillväxt. Mm. Men då köpte de ett bolag inom grästak, Vegtech. Känns omodernt på något sätt, men det kanske inte. Nej, supermodernt. Det är supermodernt. Hållbart, liksom miljövänligt, ja. Supermodernt. Tack. Jag tänker mig sån här, du vet, tak med man verkligen ser gräs. Jaha, du menar från Hedenhös. Ja. Men det är inte sånt. Ja, det kommer säkert. Men det är inte det kanske i första hand. Nej, och då om vi har grästak får vi mer insekter och det är bra. Ja, okay. Insekter behöver vi fler av. Ja. För tillväxten var väl, om jag minns rätt, plus 5%? Organiskt 5%, ja. Totalt 20%. Så att det är ju ingen katastrof på något sätt. Nej, och det som var grejen, marginalen har gått ner. Det är det som ibland så är analytikerna som täcker det, de har inte koll på säsongsmönstret, men man säljer inte grästak på vintern. Men hur kan man inte ha koll på att man inte säljer gräs på vintern? Jag vet inte, jag tyckte också det var väldigt konstigt. Så att den missen som var igår tror jag att vi kommer få tillbaka i Q2 och Q3 när man börjar sälja. För att det är ett nyförvärvat bolag från förra året. Ja. Så att då kommer ju liksom den vinsten. Vad heter det? Vegtech? Vegtech, ja. Precis. Mm. Så att, och det är en billig aktie. Bra direktavkastning och växer ju 20% nu då. De ska fortsätta göra förvärv. Så att jag tror det är en ganska bra aktie på lång sikt. Men det innebär också att då borde den här säsongseffekten även synas i större kraft de kommande kvartalen än vad jag gjort historiskt. Ja, precis. Så då borde det bli resultatet bli bättre. Så då kanske de överraskar positivt de kvartalen. Det vore kul. Dagens rapporter, det är många roliga. Men jag tänkte att vi skulle fokusera på några av de jättemycket roliga bolagen. Nästan alltid roligare på slutet av rapportperioden. För då kommer de här små juvelerna. Fast det här är ju bara en mellanvecka. Nästa vecka blir det ännu mer. Vi börjar med den här då. Vi behöver inte prata så mycket om. Det här var ju man behöver egentligen titta på den här. För det här är ju, som jag har nämnt många gånger här, att det har varit en förvaltarfavorit. Ja. Haft problem med Finland och så kommer en vinstvarning och sen har det varit ganska tyst om den. Ja. Aktien har gått som den har gått. Resultatet idag, om jag minns rätt, så var resultatet ungefär i linje med förra året. Ja. Det var en ganska ren rapport. Det var liksom inget dramatiskt. Är det det den går upp? För senast jag kollade var den upp 6% någonting, tror jag. Ja. Ja, men jag tror att det är en liten relief idag, helt klart. Och som du nämnde så har de haft problem i Finland. Mm. Och det var väl ingenting liksom, överraskande i rapporten. Nej. Och då kommer den upp lite grann. Okay. Och så får vi se framåt här hur det går. Ja. En annan, Doro. Det är ju aldrig någon som pratar om Doro nu för tiden. Men för kommer du ihåg den där? Doro? Ja, solstolarna. Ja, ja, precis. En av de första såna här tv-shop-reklamerna. Ja, ja. Med de här, just det, solstolarna. Ulla Bella var med där också. Men för några år sedan när jag satt och gjorde börslunch, då var ju Doro väldigt populär bland småbolagsförvaltare som kom och snackade. De ville väldigt gärna prata om. Ja. Sen dess har det gått sådär, kan man väl säga. Ja, men det som har hänt är väl, jag tycker det är spännande. Det här är orderingång och tillväxt för övrigt. Ja, och det som har hänt, de har ju telefoner för äldre. Ja. Och där har det ju inte blivit som de hade hoppats då. Mm. Där har det varit trögt. Och sen har de ett annat ben som är väldigt spännande då. Tänk dig en Securitas-station fast för äldre. Där de kan ringa in om de trillar och slår sig. Och det är mer en tjänsteaffär.
Där vill ju då Doro slå sig in och de har köpt bolag och växer där. Men den är lite för liten än så länge för att ge någon... Exakt. Men det jag tänkte på i dagens rapport, jag tror resultatet var lite lägre, det var lite sämre marginalen förra året om jag minns rätt. Yeah. Men de redovisar ju orderingång och det var ändå liksom en tillväxt på, jag tror, 9%. Och det blir ganska bra om man kommer från det här. Aktien var faktiskt ner lite grann. Ser ut som en liten metkrok. Lite metkrok på orderingången. Aktien var ner lite grann. Och så här har aktien sett ut. Det är också en av de här, får man säga, nästan få aktier som har gått ner. Ja. Under den här perioden. Ja. Så jag var lite överraskad. Men, och lite så, i de här lite mindre bolagen så kan, där det inte finns liksom... Man behöver inte liksom bry sig egentligen av om man förvaltar en stor fond. Då kan det bli så här att det tar ett tag innan det kommer igång. Men det här kanske är någonting att börja titta på. Och det är ingen jättehandel i aktien som man tillägger. Nej. Vad har vi mer då? Mips. Mips. Cykelhjälmar. Ja. Vi måste börja visa. Det här är ganska låga nivåer på omsättningen. Det finns en säsongsmässighet. Och därför har jag ringat in Q1 här. Och det ser man ju. De har alltså en rörelsemarginal på 30% i kvartalet. Ja. De har en organisk tillväxt, kolla här, på över 70% igen, från låga nivåer, men likt förbaskat. Ja. Det växer så det knakar. Ja. Nej, men det här är ju ett av våra favoritaktier. Min kollega Maria Wern, som jag förvaltar fonden tillsammans med, det här är ett av hennes absoluta favoritcase. Och faktiskt, om man vill googla på LF Småbolag, vi har gjort en reklamfilm för oss för något år sedan, då hade vi Mips med som case. Okay. Där kan man titta på om man vill. Vad är det som är så attraktivt med case, förlåt, med Mips, bortsett från att siffrorna ser starka ut, för det gör de ju. Alltså dels är det ju då att de räddar ju liv. Den här lilla plastbiten man sätter in i hjälmen gör att du slipper få större hjärnskador än du, av rotationen. Mm. Alltså det som är farligt är att du roterar. Mm. Och om du har den här plastbiten så sker rotationen i plasten istället för in i din hjärna. Så de har ju bevisat att med den här så får du mindre hjärnskador om du trillar och slår det med cykel, skidhjälm eller vad det nu kan vara. Och det som vi, förutom det, så gillar vi ju framförallt affärsmodellen. Det är ju en så kallad ingrediensaffärsmodell. Så de är ju en del i de andra hjälmtillverkarnas erbjudande som en ingrediens. Mm. Så när Mips går in i en hjälmtillverkares produkt så kan, då betalar de någonting för Mips-teknologi. Men sen så kan de höja priset på sin produkt så att hjälmtillverkaren tjänar mer pengar, Mips tjänar pengar och kunden får en bättre produkt. Okay. Så det är win-win för alla. Och jag misstänker att när någon som vill köpa en cykelhjälm så är det svårt att säga nej till att ha det här innan mätet. Cykelhjälmar är det i alla fall i Sverige så är det ju så. Det är ju, då, man letar ju efter en Mips-hjälm. Ja. Man frågar inte efter varumärket utan det är Mips-hjälm man vill ha numera. Okay. Skidhjälmar har nästan kommit dit också. Ja. Men det finns ju andra kategorier av hjälmar. Och de pratade faktiskt om det idag. Att de kommer nu gå in på hockeyhjälmar. Okay. I hockey har det ju varit liksom, mycket hjärnskador och amerikansk fotboll likadant. Och där är själva nyckeln att man... Tidigare har man bara testat hjälmen rakt upp och ner. Spricker hjälmen, då är det en dålig hjälm. Men när man börjar testa hockeyhjälmar så här, med en sån här rotationstest. Mm. Ja. Då kommer man se att... Mips-teknologi är helt överlägsen. Så då kommer det här bli obligatoriskt även för alla hockeyhjälmar då. Så det som händer här nu, varför organiska tillväxt är så stor och hög, det är att de börjar penetrera fler och fler hjälmkategorier, fler och fler hjälmtillverkare. Ja. Så att den här tillväxten kan nog fortsätta ganska högt, ganska länge till. Kort jämfört med Hövding? Affärsmodellen är helt överlägsen Hövdings. Ja. För de är då en ingrediens, ungefär som Gore-Tex var i kläder. Så behöver inte Mips investera i egen marknadsföring, produktion etc. Så Hövding, fin produkt, men har mycket tuffare affärsmodell, skulle jag bedöma. Så Mips är ju en fantastisk aktie. Och det har visat sig också. Den har ju gått jättebra. Jäklar vad den har gått. Ja, en av våra absolut bästa aktie för fonden. Men det ligger ganska mycket förväntningar i en sån här kursutveckling också. Ja, fast det är ganska få aktier som växer så snabbt som de gör. Med, vilket är viktigt, skalbar affärsmässigt, som stigande marginaler med tillväxten. Du, avslutningsvis ICA. Vi ser, det här rullar 12 månader, omsättning och rörelsemarginal. Det tickar upp här. Det är inte några jättedramatiska skillnader med marginalen och kvartalet, men det är den här utvecklingen och omsättningsökningen som får aktien att stiga så mycket idag.
Ja, dels det tror jag, och dels att det här är ju en defensiv aktie. Ja. Jag tror aktiemarknaden just nu gärna vill ha lite mer defensivt fokus. Mm. Och, men det var en bra rapport. Jättebra rapport, både på sales och på resultatet. Och de har ju utmaningar med e-handel och de behöver investera i det och sådär. Men här och nu så tror jag de kan vara intressanta. Det är lite intressant också. Både ICA och Axfood gynnas ju av att kronan är svag, vilket känns lite konstigt. Ja. För att de köper ju in säkert 50% i euro och nu kronan beror liksom missgynnar dem. Men det gör det inte, för det enda de gör det är att de höjer priset till oss konsumenter. Så resultatet blir faktiskt större av det. Okay. Och det, just nu när kronan är så svag så kanske det här också är lite vinnare på sikt. Vi jämför kort med Axfood. Det här är rörelsemarginalen bolagen emellan. Den vita är Axfood, den orange är ICA. Axfood är lite högre och har också en högre värdering. Jag vet inte hur den ser ut nu, men historiskt har Axfood alltid haft en högre värdering. Ja, men det är fortfarande högre. Ser man kursutvecklingen så är det ju ICA har ju definitivt outperformat. Men vilken föredrar du av de här två aktierna? Nej, men jag skulle föredra ICA. Varför det? Kort. Värdering egentligen. Hur värdering? Ja. Även om ICA kanske har mer utmaningar vad gäller sin egen governance-modell, att ICA-handlarna är självstyrande och så här. Det blir lite mer svårt att styra e-handeln. Och det påverkar e-handeln, E-handeln då, centralt då. Men de kanske löser det. Ja. Så att, det kommer ju, som du sa, en väldigt massa rapporter nästa vecka. Ja. Jag bad dig ta ut några som du tittar extra noga på. Inom parentes är kursutvecklingen year to date, som årsskiftet. Ja. Imponerande siffror på alla de här. Ja. Var Sagax... Fastigheter fortsätter gå bra? Ja, Sagax och Balder, fastigheter nästa vecka kommer bli intressant. Räntan låg, tror fortfarande är väldigt god kassaflödestillväxt i båda. Peab och Bravida är lite så här byggkonjunktur. Har du pratat om förut här, gillar båda. Ja, gillar båda egentligen. Där är lite lägre värdering bra, och där är lite högre värdering men bättre tillväxt. De har gjort ganska många förvärv redan i år, Bravida. Okay. Så det är ett sådant förvärvscase. Fick en order idag, Concentric? Ja, inom el. Svårt ord. Viktigt för Concentric att hänga med på den här trenden. Och stor order idag och viktigt. Nolato då? Ja, men Nolato... Du pratade om den. Ja, Hållbarhetseffekten. Och där, vi är ju, det här med tobacco free är ju som vi är numera, så vi har svårt att äga Nolato. Ja. Men det var ju, Philip Morris fick FDA-godkännande igår på en liknande produkt. Och det här Nolato producerar ju, som alla tror, åt BAT. Och då kanske de också får det. Och det skulle ju vara kul då för Nolato. Kanske Torekov överlever ett tag till. Ja, det vore skönt. Ja. Åtminstone en sommar till hoppas jag på. Ja. Jag tänkte vi skulle avsluta just dagens spaning. Du fick ju en fråga på Twitter Mikael Lasota. Ja, precis. Nej, det, men det här är långt. Vi får nästan läsa upp den här. Nej, men jag tolkar det som att hur ska man göra? Ja. Om man har långsiktig vy, ska man verkligen handla kortsiktigt? Och påverkas de här kortsiktiga makrosignalerna. Och vi är ju långsiktiga investerare när vi gör. Men vi gjorde faktiskt den här övningen. Vi tittade på hur hade våran fond gått om vi hade liksom haft samma innehav som när vi började 2018. Och hur hade det gått om vi haft samma innehav, alltså year to date från slutet av 2018. Mm. Alltså två olika. Och då på den här från... Den långa grejen, alltså från 1 januari 2018, då har vi skapat otroligt mycket värde, säkert 8-9% enheter, på att vi faktiskt har handlat i aktier. Liksom medan i år så är det bara 0,5% enheter för oss som vi har skapat värde genom att handla. Hade vi behållit portföljen vi hade i början av året så hade vi hade haft 50 baspunkter sämre performance. Okay. Så det är inget... Då har det bara gått upp i sig i år, va? Ja, precis. Så att det jag vad tror... Vad är slutsatsen? Nej, men slutsatsen är... Jag tror man ska vara aktiv och ligga... Men ha en långsiktig vy. Och vi agerar ju så själv. Att vi har innehaven, men vi kanske skalar upp och ner ibland. Mer för att när en kurs har gått väldigt starkt, då kanske risken att den kommer ner är lite högre. Och då kan man skala lite grann. Så att, men det handlar ju om tid också, att man har den tiden att göra det. Ja, precis. Det är ju svårt för alla privatpersoner att hänga med i allt som händer. Ja, då skulle jag hellre vara långsiktig. Om du har en portfölj som du trivs med, som du tror på lång sikt, då behöver man inte handla runt så mycket. Då är det bättre att köra månadssparandet. Och liksom. Ja,
komplicerat på det sättet. Jag tror det. Ja, jag hoppas att Mikael har fått svar på den frågan. Annars får jag höra av dig och säga att du inte alls fick det, så ska vi försöka lösa det till nästa gång. Eller hur? Ja, får se om vi får fler frågor. Det var ju kul att vi fick en fråga. Ja, första roligt. Gången. Ja, roligt, roligt. Ja, men det var mycket roligt. Du, nu tycker jag vi är förtjänta av helg igen. Ja, igen. Ses vi nästa fredag? Det kan vi göra. Ja, det är ju jättemånga rapporter. Vi måste ju följa upp de här ja, som ja, du nämnde. Precis, precis. Du, kul att se dig. Samma. Sköt om dig. Samma. Och tack för att ni har tittat och trevlig helg.